Lystring, lystring. Idag, Jalle, så är vi ute efter någonting. Vi behöver lite hjälp här. Nu riktar vi oss till mina Gnaget-vänner. Vi har ju lyckats lokalisera Johan och Jocke som tar hand om Bajen och Djurgårds intervjuerna. Säsongen närmar sig och vi behöver och letar efter någon som vill ta hand om AIK-intervjuerna helt enkelt. 100%. Så är det någon med gnaget hjärta som brukar vara på matcherna och som brinner för att skapa lite extra kring din klubb, då är du precis den personen vi söker. Skicka in din ansökan till oss via Instagram så kommer vi att kontakta dig. Ja. Vi söker en gnagare, det kan vara du, sök nu. Prenumerera nu. Tack. Bra, bra. Synbra. Men alltså, jag diskuterar färdigt att jag var på cirkelfys, stängde för en timme sedan. Ja. Alltså vet ni jobbet cirkelfys? Har ni varit på cirkelfys? Det låter jobbigt. Jag har gjort det med mitt fotbollslag. Alltså det är 9 stationer. Mm. Och det är bara, alltså, det är bara olika övningar. Så kör du 45 sekunder, vila 12 sekunder. Och det bästa, nu ska jag bara berätta för er. Det bästa med hela den här cirkelfysen, det finns ju så här glasdörrar. Ja. Utanför ena glasdörren så står det en snubbe. Vad kan han ha varit i min ålder? Typ om vi säger 30 kanske. Ganska vältränad. Mm. Utan tröja står han. Och tränar pole dance. Han stod mest och chillade helt ärligt. Han bara stod där. Och sen när vi hade kommit ett varv. Då får man en minut vila. Då går alla och dricker vatten. Då samlas ju alla precis där han står. Då bara gjorde han värsta volterna och grejer. Och stod och flexade. Och sen så fort alla chillade i typ 10 minuter till tills vi kom nästa. Jävla kungen. Ja, han vet precis vad han håller på med. Det är så de motiverar er. Så att om man håller på med cirkelfys tillräckligt länge så hamnar man där. Ja, men det spelar ingen roll hur mycket cirkelfys jag håller på med. Jag kommer inte bli pole dancer. Så där ska jag vara jävligt tydlig. Ja, men det är bra. Med det sagt då, välkomna till dagens avsnitt. Tack. Tack. Vi ska idag prata om efter en serie som har gått från försvarare till mittfältare är vi nu uppe i anfallare. Ja. Och på titeln så säger det anfallare, men för alla skull så kommer vi också, så att ni vet, vi kommer ta med yttrar, vi kommer ta med alltså offensiva spel. De tre som spelar längst fram för klubbarna är tillräckligt inom scope för att kunna bli valda. Och för att inte göra det otydligt, det handlar inte om offensiva mittfältare utan det är de som räknas som anfallstrio. Ja. Så vänsterytter, högerytter eller kan anfallare. Vi kan ge ett exempel. Nanasi är väl ett sånt bra exempel. Ja, Stefan Vecchia. Ja, jag tänkte precis säga det. Det är en parentes över mittfältarna. Att försvarare, mittfältare plus Vecchia och sen anfallare. Men Sara är då alltså inte forward. Nej, jag tänkte att han skulle vara högst upp. Idag, ja. Ja, det tänkte du. Ja, tack. Och idag, vi kan väl bara säga det innan. Idag är ju liksom dagen när Joakim på riktigt kommer skämma ut sig på internet. När han kommer stoppa Erab i topp 5 i Allsvenskan. Jag vet inte om du har gjort det. Men idag så är det liksom för riktigt. Alltså det är en alldeles för stor potential att det är något som har skett. Jag har också förvarnat honom för att internet kommer förfölja dig om du alltså stoppar. Du vet av alla grejer som du har gjort så är Arabi topp 5. Det är ju det minst dåliga. Alltså det hade varit minst kontroversiellt. Ja, jag ska säga problemet är att det finns topp 5 kanske lite för många, men alltså det är det minst kontroversiella. Så här är det ju också att Jalle sitter och försöker skrämma upp mig innan. Jag är ju bara mer taggad på att sätta det här vid topp 5. Så det blir motsatt effekt. Ja, vi får se. Jag har redan sett listorna och några namn. Han har redan nämnt. Nu har vi nämnt honom för mycket. Ja. Vad vi ska nämna hans namn överhuvudtaget. I ett avsnitt som handlar om Allsvenskans 10 bästa anfallare. Oj, oj, oj. Nej, men vi det där kommer bli ett roligt avsnitt. Ja, nej. Du har gjort något helt sjukt. Nej. Förra veckan, då gjorde jag något helt sjukt. Förra veckan gjorde jag något helt sjukt. Den här veckan. Hur många namn har vi? Jag är spänd. Ja, det är jag också. Jag tror att vi har... Jag tror vi har 14. Vi hade 16, va? Nej, det var 20 i mitt förra gången. Jag tror det var 16 20. Idag. Ja, 16. Ja, jag tror att vi har minst nu, för det finns minst. Det känns som att det är så... 12, tror jag. Vi har... Eller 13. Om inte, vi kryllar ju inte alternativ. Så att, vi har 16 alternativ. Hur fan är det möjligt?
Ja, för det kommer några namn. Ja, jag har fått höra, jag har fått höra Mios. Ja, nej. Det är Mio som... Hans trea är otrolig. Den är otrolig. Det är det jag menar med. Att det kommer... Du vet, Mio har rebellat lite. Så ni där hemma, ni kan gå loss på honom i kommentaren. Han vet att han inte behöver visa sitt ansikte. Han passar på att köra idag då, när han inte behöver sitta här och försvara. Då får vi se hur jävla illa min sten som var egentligen. Vi får se vad Mio satt på nummer tre. Din värsta är fortfarande Gojani. Men... Ja, jo, absolut. Men, nej, men vi kan väl säga det. Mio brukar ju sitta bakom kameran, men han inte är här idag. Nej, det var ju tråkigt. Han åker skidor. Ja, han är, det var ju inte så tråkigt. Men... Ja, nej, han skolkar lite för att han skickat in en rebelllista. Ja, precis. Jag skrev det, faktiskt... det är det som är skälet egentligen. Ja, inte lätt att han sitta skidor. På distans och vara stor och ha lite roliga listor. Ja, det... nej, men när jag skickade... Det är därför ni ska våga ha dem när ni sitter här. När jag skickade till honom så skrev jag, när jag fick hans lista skrev jag bara, din lista är sjuk med skrattande gubbe. För jag tänkte så här, jag tror inte han menar allvar. Och sen sa jag så här, ja bror, jag måste ställa till med scener när jag är borta. Det var det han svarade. Så att han ville vara det. Vi får se. Men jag tänker att vi ska börja direkt. Och som vanligt, de namn som är utanför kommer vi inte spendera jättemycket tid vid. Kanske förutom ett av namnen. Vi har på plats nummer 16. Bara vald av en spelare och också då valt på den sista platsen. Så att om det är någonstans man vill ha en spelare som inte har kommit med på listan så är det ju på sista platsen. Och det är Erik Ahlstrand som är tia på... Mio. Nej, det är jag. Det är på din lista, ja. Jockes lista. Mm. Men det är ändå så, det är liksom... ja. Ahlstrand, en värdig lidare. Ja, alltså, jag har liksom, egentligen inget att säga. Han är inte skitdålig. Nej, men, och jag vill inte sätta han högre. Alltså, om jag får tala för mig själv bara. Mm. Har ingenting på den här listan att göra. Jo, alltså, tionde plats tycker jag. Han kan jag gå kan in. Säga så här, jag har tänkt, när jag har gjort min lista nu, då har jag tänkt, vilka spelare hade jag, om jag fick jag plocka in i AIK inför 2024? Och då, alltså, med den tankegången, det är typ mitt drömnyförvärv. Alltså så. Ja, så men... att jag köper den. Men jag köper också ditt. Det är väl också argument. För en framtida höjd. Just nu så är han ju inte där. Han stoppar den som fyra hade ju varit problem. Ja, tia är ju inte... Alltså tia är ju som fyra. Det är det funkar. Det är helt okej. Såga för sen. En tionde plats på Allstan. Men jag respekterar picken. Ja, jag tycker okej. Man ska ju alltid ha något out there pick. Så det är väl... Jag vet inte fan om jag har det idag. Jag får se. Nej, din var inte... Du har lämnat... Jag skrämde upp dig sist. Ja, jag tror det. Du har skött dig helt. Jag var väldigt nära en och jag... Jag känner att det går inte. Jag får ta det kanske är väl lite, alltså jag tycker att du har någon som du har överskattat lite. Men det är jag tänkte igenom den här noggrant. Ja, så att, ja, men det är bra. På 15:e plats då, så har vi en spelare som bara kommer med på en lista. Och det är din lista. Mm-hmm. Han har bakgrund, vilket lag tror du då? Om han har kommit med på endast på... Det är ju en Djurgårdsanfallare då. Ja. Ja. Gubbande. Vem fan kan det vara? Gubbande. Som inte spelar i Djurgården eftersom han har bakgrund där. Ja, exakt. Vilka kommer jag på? Gustav Engvall, men han är högre upp garanterat. Mm. Jag vet faktiskt inte vem det kan vara. Jo, Albion Ademi. Ja, exakt. Han hade det var helt ärligt igen, jävla lirare. Alltså. Nej, men det är inte Albion Ademi heller. Nej, okay. Det är faktiskt Edvard Chilufya. Ah, som okay. Har kommit tillbaka till Häcken. Mm. Jag ska säga, han var ett av de namnen som jag också... övervägde. Mm. Jag tycker han är briljant alltså. Ja, det är för jag minns det var en match just när jag mötte AIK. Då tänker jag inför den här matchen, han kommer inte ha en chans i den här matchen. För han är en sån gubbe som behöver 40 meter springyta och AIK står lågt. Och så gör han två kassar liksom. Vadå, Sotte och Kribben inte riktigt kunde snacka med varandra och släppte in. Den var fin. Han är en riktigt härlig... Mona Lisa och månader tillsammans där. Verkligen. Men det gör jag köper verkligen. Ja, ja, exakt. Och han var, ska tilläggas, han var också med på Mios ursprungslista men tappade sista platsen. Så att han kanske 11 för Mio. Vi nämnde ändå att han har varit med. Jag tycker inte det är konstigt att han kommer med. Nej, på plats 15. Plats 14. Fortfarande spelare som bara en har valt. Men han är uppe på 7:e plats på en av listorna. Och det är Jalles lista. Han spelar i samma lag som Chilufya och det är Sonko. Sonko. Han är inte klar än. Han har inte lämnat än. Han var med på min lista från början. Sen så såg han nyheten och så ville jag inte göra Samuel Gustafsson för gången. Så jag kastade bort den på en gång. Så. Ja. Men det är också... Ja, då är han ju med om man fick komma igenom. Men jag tog bort den av just det själv. Ja, men det är väl rimligt. Jag hade inte... Han var ju 11 kanske. Tror jag.
på min lista. Nej, och för mig, jag är ju alltid så här, när vi går in i säsongen, vem kommer jag tro på då? Min tanke är ju, återigen, jag har ju tänkt rakt igenom min lista. Vem, om jag var Berntsen, vem hade jag vilja ha till mig? Ja. Så. Men också inte ett konstigt namn att ha med. Kanske lite högt upp. Ja, det kan jag eventuellt. Det kan jag verkligen. Det kan jag faktiskt. Potential inför 2024 tycker jag inte det. Nej. Nej, alltså det pratar ändå att han är 18 och kommer sälja sig. Alltså, ja. Vad pratar du om? 8 miljoner euro. Ja, så att, hållet, då är man inte katt skit, tycker jag. Nej, men det är jag inte. Absolut inte. Ja, det har varit riktigt bra ett bra Häcken i år, tycker jag. Ja. Mm. Skulle faktiskt inte förvåna mig om de landar nästan runt 100 svenska. Vilket hade varit helt sjukt. Ja. Sen har vi första spelaren som blir vald av två pers. Och jag tänkte säga att det är sista spelaren som inte har blivit vald av folk, men vi har en som har bara av en som kommer högt upp. Men på plats nummer 13 så har vi Viktor Djukanovic. Han är så lågt ner. Wow. Sexa på Jalles lista. Så alltså det är Jalle som tar upp honom. Han kommer döda allsvenskan i år. Har du inte med honom överhuvudtaget? Och så har vi... Alltså, har du med Rabbe på din lista och inte Dunkel? Du har honom 10. Jag har honom 10. Du har honom 10. Alltså, men det här är min, helt ärligt. Jag älskar honom alltså. Men du kan vara kär. Alltså han, det är kvalitet. Hans mål är likadana varje gång. Vad är det för film med det? Det är inget fel med det. Nej. Men det som är grejen med han är att... Nu är vi där igen. Det som är grejen med han är att han är för enformig. Jag älskar Djukanovic och han har ett enormt potential. Men han hjälper inte till de andra på om det vi tar en jämförelsevis. Han har en... Alltså han har... Det han har X-faktor. Om vi tar en paritet med någon annan bajare så kommer dyka upp. Erabi har ingen X-faktor. Nej. Djukanovic har en X-faktor. Men Erabi är en 10 gånger bättre fotospelare än Djukanovic. Nej. Absolut. Jo, nej. Aldrig i livet. De är inte ens nära varandra. Erabi medelmåttet. Djukanovic kommer slå taket. Jag är helt övertygad om att han kommer döda allsvenskan. Han kommer, ja. Men han är inte där just nu. Och... Han, alltså, jag älskar Djukanovic. Det är klart att jag hade velat. Jag tycker det är typ alltså, efter Desar, bästa spelare i Hammarby 2020. Nu är du ute och cyklar här. Alltså Djukanovic är så här, han är bra. Jag har honom som 10, men jag har ju också förespråkat tidigare i kanalen att jag tycker inte att han är så jävla bra. Jag tycker han blir väldigt överskattad. Ja, jag tycker också. Men det är som du säger, jag gillar honom. Delvis för att du säger, för att det har varit en sak om man backar, det kommer säkert kanske med tiden, men om man kunde liksom variera sitt spel lite. Det verkar som att de tackade nej. De har tackat nej. Nej, de tackar inte nej. Så jävla, fy fan, stackars Bayern. Det var ju någon som la fram shoutout till den här personen i kommentarsfältet som sa att jag var helt jävla inavlad som trodde att Djukanovic skulle gå för typ 7 miljoner euro. Vad hände? Ja, men MLS-klubb kom in med 85 miljoner. Ja, och Bayern vill sälja honom. Han bara, nej, sorry, jag vill inte gå till MLS. Så att Bayern har ju blivit tryckta där. I respekt för honom. Ja, verkligen. Ja, men det är det här jag menar. 85 miljoner fanns på bordet för typ 4 dagar sedan. Ja. Ni underskattar honom. Han är fantastisk. Ja, men det är för mycket. Alltså, jag har det är sett för mycket av honom. För att men, om man skulle variera sitt spel lite med att någon gång kanske vika in och sen släppa bollen. Ja. Eller, men nu är det ju alltid samma. Och det funkar, han är bra på det. Men alltså, det är... Alltså, han kan dribbla, och han gör mål. Men han är liksom, det är lite liksom han var väl knappt ordinarie i Bayern? Nej, han står inte. Och det är därför Bayern slutar sjua. Skulle de starta med han? De försökte, han var ju kass varenda gång. De matcherna han gjorde han ju mål. Asbra. Ja. Jag kan köra hype han. Jag tycker han är skitbra. Jag gillar honom som fan. Jag håller med dig på ett sätt. Men han gick inte med. Alltså jag dör här. Alltså du ska höra mig spela nu i Europakanalen. Alltså jag sitter här ute. Men sänka, kolla. Ta två djupa andetag. Men alltså du får köra, du får prata så som du vill göra. Men lite. Ja, men lite. Vad fan skulle jag säga? Vi sitter och argumenterar. Vi pratar om en Bayern-spelare som jag sitter och säger i talang. Och du kastar bajs på. Jag kastar inte bajs på honom. Nej. Lite gör du det. Nej. Nästa år, han är med på den här listan. Garanterat. Nej. Nej, jag tror. Varför sitter jag och säger nej? För jag har honom på listan. Men det svåra är, vet du vad Djukanovic är? Han är den perfekta rollspelaren. Du vet när han får hoppa in, försvaret är lite trött. Han har vissa saker som är så här. Han har ett otroligt tillslag ibland. Det är helt sjukt. Det är som ni säger, alla mål såg likadana ut. Mm. Och så jävligt snygga gör de också. Det är det här som är X-faktorn. Problemet är, han är för dålig i spelet. Ja. Alltså om han startar, varje match som han startar så tänkte jag så här.
men det här är inte mycket spelare. Han har vissa saker. Bayern, det bästa de kunde ha gjort, och det kanske de försökte med, var att ta springa iväg med dem där. Det var det jag miljoner. Sa i kanalen förut. Okej, vi går vidare. Men, han är topp 10. Ja, exakt. Han är topp 10. Vi ska inte fastna där. Så låt oss gå vidare till en spelare som är med på två listor. Han är sjua på en av dem och han är åtta på den andra listan. Det är en spelare som jag skattar väldigt, väldigt högt. Vilka har du lämnat lista också? Ja. Okay. Så de som har lämnat lista är vi fyra plus Mio. Yeah. Som vanligt. Men en spelare som jag skattar väldigt högt och det är Mr. Elfsborg. Han med den stora snabeln. Tittar du på mig nu? Per Frick. Nej, men för helvete. Per alltså, Frick. Han är vibe, men han ska inte ens in på topp 20. Jag har inte han på listan. Jag och Mio har han på listan. Alltså, han är vibes. Han är åtta, okay. Ja, det är, han är åtta för mig, han är sjua för Mio. Ja. Jag skulle vilja säga att det är lite alltså, Stensson-vibbar på att ta in Per Frick i den här. Det är lite samma grejer. Han har ju tre mål i Allsvenskan i år. Han har ju inte heller ens startat alla de matcherna i den här säsongen. Han är alltså, tvär. Ja, men heller Gudjonsson i så fall. Gudjonsson är bättre fotbollsspelare än Per Frick. Visst. 100%. Men sen det är en härlig lirare. Ja, men det, han alltså, har ju någonting. Ja, det är klart. Han är ju vad satte Mio liksom. Honom? Va? Vad satte Mio honom? Mio satt honom som sjua, jag satte honom som åtta. Mio, han sitter ju, han har ju tajat på Per Frick. Han tycker han någonting. Alltså, jag hör er, men det är klart som, alltså han har inget att göra på topplistan. Absolut inte. Jag har inte stängt tanken. Jag scrollade igenom deras trupp, så kollade jag Per Frick. Kolla upp. Och tänker, skön karaktär. Och sen bläddrar vidare. Ja, han fick inte ens min uppmärksamhet, helt ärligt. Alltså. Det kommer inte vara det värsta namnet på listan, kan jag lova. Ja, jag tycker ändå han ska vara där. Dock ett riktigt dåligt målfacit faktiskt. Ja, det är ju fan fruktansvärt. Han lever kanske lite på, kan jag erkänna motvilligt här, att han lever lite på sitt rykte. Men jag gillar och han. Sitt smeknamn, som för övrigt är Big Dick. Ja. Det är det riktigt. Ja. Big Dick Frick. Ja. Det är ett riktigt. Gå in på otroligt. Gå in på Wikipedia nu, så är det som, det står ju alltid på alla spelare så smeknamn. Ja. Han har Big Dick. Det är inte riktigt smeknamn som han har. Ja. Det gör ju att han kanske ska in på listan ändå. Alltså, bara på grund av den anledningen. Ja. Fricken är där i alla fall. Frickadona. Han är 12. Han är 12. På plats nummer 11. Den enda spelaren kvar på den här listan som har blivit vald av en person bara. Det är Mios topp trea. Han är trea på Mios lista. Han får hela 8 poäng. Han är 11. Ska trubaduren komma igång eller? Är det Silas Nwankwo? Nej. Nej. Vänta. Det kommer John Guidetti fram här eller? Nej, men jag tycker vi ska ta en liten paus här. Jag kan bygga upp det så länge. Det är ingen annan som har valt honom. Det är en bespottad fotbollsspelare. Det är många som tvivlar. Men det är Mio Musa Gurbanli. Mio ser. Oh. Han är alltså trea. Och herre min. John Guidetti är alltså trea på Mios lista över årets. Alltså det är nästan så fegt att han inte ens sitter 20, 20, 20. Här just nu. Ja, verkligen. Det, han kastade innan vi tyckte på det. Så när han skrev det här till mig, han bara, du behöver inte försvara. Ja, visst. Det tänker jag inte göra heller. Nej, det jag ska, men så här, det enda jag kan säga så här, om nu, det här är mycket om och men, om han kommer i form, om han får liksom träff om, då kan han explodera. Då kan han lätt, alltså han är ju, någonstans så finns potentialen i gubben att vara topp 3. Sen har ni, vi har inte riktigt fått sett den potentialen. Nej, sen och dessutom det är om, det är inte när ens en gång, utan det är om. Men vadå, om vi går på den, alltså, ska vi gå på alla spelare i Allsvenskan och kolla vilka höjder har de här spelarna nått? Det är ju detta etta på min lista, men det är ju inte det vi går efter. Nej. Ja, nej, men det var det enda jag sa, det var mitt enda. Nej, exakt, ja, men det försöker. Men det är bara Mio som är honom, hoppas jag. Ja, det är bara Mio som är. Men han har någon som trea i Allsvenskan. Men vi ska vara helt, hade han suttit här hade han inte haft Guidetti. Nej, alltså det, nej. Han hade inte, det är bara han känner sig big man för att han inte är här. Han behöver inte ta konsekvenserna för suttit här ändå. Så när vi bytte förra gången med försvaret, så han får hoppa in och sätta sig här försvaret. Det hade varit intressant att se. Ja, verkligen. Det hade inte gått. Nej. Men det är så grovt att vi nästa gång vi är med framför kameran måste vi ställa frågan. Ja, absolut. Det finns ju men alla AIK kommentera piano emojis nere i kommentarsfältet. Så ska vi ge John Guidetti till lite shout. När han väl, om han blir fit, då kommer han döda Allsvenskan. Herre min Jesus. Okej, topp 10 nu, snälla. Topp 10. Jag går vidare. Och nu kommer det spelare som är med på flera listor, förutom den som är på 10:e plats. Han är med på 2.
Och han är väldigt högt upp på Johans lista, om jag inte missminner mig. Och han är också du ser med du, på... Ja, men oro, alltså lite så här... Hur... Och som är på... Är det, ja, är ni två som har med honom faktiskt. Vi två. Simon Skrall. Ja, ja, ja. Den är ju sjuk att ni inte har med dem alls. Ja, jag trodde inte var han. Jag trodde att vi snart skulle komma upp till Simon Skrabb och ni skulle säga till mig varför har honom så lågt. Ja, men jag trodde han var liksom 7 minimum. Och, alltså 7 uppåt trodde jag att alla skulle ha Simon Skrabb. Nej. Men okej. Okay, alltså okay. Han är den bästa anfallaren i Kalmar. 100%. Ja, i Kalmar. Tveklöst. Men vem är bättre? Men Rajovic har ju taggat Han spelar i Watford. Vem är bättre än Skrabb i Kalmar? Ingen. Nej, jag tänkte att Rajovic var kvar. Nej. Men alltså Simon Skrabb, han är ju inte otrolig. Eller lite otrolig. Vad hade du honom? Det här är sån här, du vet. Du har sett honom lite och så tänker så han spelar i Kalmar. Ja, men vad hade du han honom? Alltså, jag tror han har femma. Åh alltså. Oh, fy fan. Alltså jag satte honom ändå som nya. Jag tänkte lite liknande som i Ahlstrand. Det är en lirare som förtjänar att kunna vara med här. Det är inte så mycket högre än 9-10. Men han är ju 7 plus 9 eller någonting åt det hållet. Har jag vet, men gör han, om han spelar... Sätt han i Malmö, Elfsborg eller Häcken har fått fler minuter. I Häcken och Elfsborg tror jag definitivt att han får göra det. Nej. Malmö absolut inte, men där finns det ju hur många som helst som alternativ. Jag kan säga, jag tar honom i Djurgården, det hade varit hela drömförvärv. Alltså, det är för att Djurgården inte har någon. Nej, men AIK också. Jag köper absolut att han ska med. Jag ska vara helt ärlig, jag glömde bort honom helt. Men jag glömde bort honom helt. Ge bara mig vatten på min kvarn att han ska inte in på den här topp 10. Jag är jättenöjd med mig. Jag är spännande. Femma är alldeles för högt. Nej, det tycker jag inte. Det tycker jag inte. Alltså, men jag är också svag för Simon Skrabb. Jag tyckte han är duktig länge. Nej, han var i Norrköping också. Jag tyckte han var bra. Men i vilket fall, det är ändå spänd på att se vilka ni har framför. Det kommer. För nu börjar vi närma oss. Namn. Ett namn som är med där, och han kommer ganska högt upp, för en som sitter här med oss har honom som femma på sin lista. Det är en spelare som bara är vald av 3 personer. Spelaren spelar i Bayern. Nej. Han spelar i Bayern. Och hans förnamn börjar på J och hans efternamn slutar på I. Det är alltså Josef Erabi. Är det 3 personer som har med honom på sin lista? Jag har honom som sist. Jag har honom som 10. Mio som 9. Var tar du honom? På min lista. Femma. Mio har honom som 9. Nej, respekterar det. Okej. Jag trodde du skulle... Nej, så här var det. Jag ska säga hur det var nu. Jag hade faktiskt honom som 7 först. Ja. Men så sitter du och triggar den här chatten och skriver... Du kommer skämma rent ut dig free, hela kanalen. Alltså, då hoppar han upp ett steg. Sen så skriver du en till att jag kommer skämma ut mig. Ja, då åkte han upp ett steg till. Så det precis här, helt rätt. Det är helt rätt. Det är så det funkar. Josef Erabi har ju absolut ingenting att göra på en topp 10 av allsvenska spelare. Men det har han. Jo, topp 10 tycker jag. Ja, men han. Nej! Återigen så tycker jag fortfarande att han har visat för lite. Sen tror jag att han kan vara jättebra under nästkommande säsong. Kanske. Han kanske har visat för lite. Men kör man på det sättet som Ahmed pratar om, då ska han ju definitivt vara med. På min lista, jag har ju med vilka kommer vara bäst när 2024 startar. Precis. Och då är ju Erabi given i den här listan. Given vet jag inte om. Nej, men han är med i snacket. Det är helt absurt att han är femma. Alltså det har jag förklarat lite varför. Sjuva var han från början. Det är också högt. Jag hade Ahlstrand, Skrabb och nu ska jag inte nämna det. Skrabb jobbar ju. Nej, jag tycker inte Skrabb och Ahlstrand. Du kommer också, när vi kommer ner på den här listan, ha helt glömt någon. Inser nu när jag hör din lista. Du kommer ha helt glömt någon som inte... Säkert, mycket möjligt. Det är så här... efter att John Guidetti är 3 så är det svårt att såga. Hur ska ni sitta och såga det här? Och så kunde vi liksom inte ge liksom en vi kunde inte reagera så jävla starkt. Alltså, på 7:e plats med ditt Bayern-hjärta, den har jag respekt. Och sen att jag triggade dig till att ta den till en 5, vet du vad, jag respekterar det här valet. 100%. Men vet du vad jag är orolig för dock? Det är att Jalle lever rent free i ditt huvud redan innan säsongen har startat. Det kommer bli en lång säsong. Helt ärligt, jag vet inte vad rent free betyder. Rent free betyder att han bara han påverkar dig för mycket. Jo, du måste stänga men av. Så här är det ju, om han skriver... Jag bor i ditt huvud utan att betala hyra. Ja, exakt det. Rent free men utan hyra. Men om han skriver det,
och jag och inte hade puttat upp honom. Då hade han ju bott ännu mer i mitt huvud. Nej. Jo. Nej, för att jo. Det ska inte spela någon roll vad han gör. Nej. Han är skitsamma. Det är men din han, lista. Jalle tror ju att han kan styra min lista. Det är just det som jag gjorde. Det har ju precis gjort. Jo, men du ville att jag skulle ner med han. Nej. Det är där ju. Jalle har påverkat din lista. Jag fick precis som jag ville, förstår du väl. Ja, nu sitter du här och vi är en av Sveriges största allsvenska podcast. Det finns inte så många kanske, jag kan claima det. men det är ju så. Ja. Sitter du här, så har du gjort en lista och flyttat upp en person. Ja. Två. Så går det. På grund av Jalle. Ja. Inte för att du tycker det. På grund av Jalle. Sen är det så här, jag skäms ju inte. Jag sitter ju inte här och skäms för att jag är Rabbi som femma. Hade det varit så, då hade det varit så att jag gjorde bara det för Jalle. Då hade jag varit etta på den listan nu. Bara för att jävlas. Sant. Så, poäng, det poäng. Är han ju faktiskt inte. Ja. Det här är bara för att visa för Jalle att han styr inte min lista. Jag sätter mina bajare där jag vill ha mina bajare. Kolla, jag säger det som ett råd. Jalle här gottar sig i... Han får gotta sig hur mycket jag har sett det för ofta, att Jalle bara... Rasmus har inte varit med på kanalen i flera år. Jag tror han fortfarande sitter och tänker hur mycket... Jag bor nog fortfarande i hans huvud, tror jag. Det är det jag inte vill att han ska vara. Jag drömmer mardrömmar om Jalle. Nej, men det är bra. Rabi är i alla fall med på listan. Ja, han är nia. Jag kan köpa den här. Det är ändå okej. Hade han alltså inte ens varit med på topp 10 om jag inte hade haft någon femma. Så det är ju ändå... Jag kan också säga att jag tycker ju att Jalle är lite väl hård när det kommer till det där, men det tror jag att de flesta kan hålla med om. Ja, men det är ju bara för att det är Jalle. Det är lite för mycket. Det är ju bara för att det är Jalle. Vet du vad Jalle gjorde? Han såg till att John Guidetti inte hamnade i topp 10. Ja, det, för hade du haft honom som sjua, då hade John Guidetti varit... Men då gjorde jag den här jävla kanalen en käft. Ja, verkligen. Det hade inte gått. Det hade ju fan varit pin. Ja, det hade det faktiskt. Nej, vi hade behövt utesluta honom. Och det var jag som skulle skämma ut mig inför den här kanalen. Jag tycker det är Mio som gjort det idag. Ja, nej, men vi går vidare till plats nummer 8. En spelare som är med på allas lista. Första spelaren som är med på samtliga listor. Ändå hamnar så lågt då. Det är bara på 13 poäng. Så ganska långt ner på samtliga listor. Han är nog högst på min lista, va? Jag har en gissning. Och vad är gissningen? Oskar Fallinius. Nej. Jag har inte med. Jag kanske inte ska läcka mina listor i för sig. Nej. Det måste ju vara Oskar Fallinius, eller? Nej. Jag skojar. Tänkte nu, jävla. Är det Pitten? Det är inte Pitten heller. Nej. Okej. Okay. Det är en person som har spelat i Djurgården. Gustav Engvall. Ja. Vad sa du? Jag har inte Gustav Engvall. Okej. Jag har dem högt också. Det var ändå ganska givet. Det känns ju som att alla har han. 8, 9, 10. Nej, du har honom högst upp. Du har honom sexa. Ja, sexa. Men det var 5, 6, 7 så att jag dillade mellan hur länge han, men han, det, han ska vara med här. Jag tror inte att... Jag tror alla är ganska jag bara rakt igenom känner så. Fair enough. Alltså, börjar han 8. 8. Det är rakt igenom. Det är fan lysande. Det kan vara den bästa placeringen hittills nästan. Om man utesluter efter. Det är ruggigt starkt att sätta honom där. Precis där han ska vara. Han är, utan att bara veta inbördesordning på de andra. Men 8, det låter... Faktiskt. Han är perfekt där. Sen har vi ytterligare en spelare som också är med på allas lista. Och det är en spelare som spelar i svartgult. Jeppe Ockels. Han är... Ska han komma nu menar du? Nej, men Jeppe Ockels tror jag. Han är... De är gulsvarta. Jäkla skillnad. Alltså. Sexa på min lista. Han är 4. På 5 på Jalles lista. Ja, då är det Pitten. Och han är med på alla andra listor. På 7, 8, 9. Någonstans där. Och det är Ioannis Pittas. Ja, som samlar ihop 20 poäng. Och här är det faktiskt alltså, mellan plats 7 och plats 4 skiljer bara 4 poäng. Så det är 20, 21, 22, 24. Så det är många spelare här som vi tycker är ungefär samma. Men Pittas 7:e plats kommer väl in till Allsvenskan och... Ja, tillsammans med Anton Saletros håller kvar. Absolut. Utan tvekan. Man ser väl en sån här, när kollar man i säsongen som vi kliver in i, så det finns ju en liksom, nu är det också om och men så här, men du vet, om han fortsätter han precis det han gjorde i slutet på säsongen och det måltempo, att han är 9 på 12. Alltså, men det då, man lite, ja, men nej, men det är svårare att ha över 30 matcher såklart. Ja, men fortsätt. Men alltså, Han är ju en sån här, han är inte speciell. Han är bra på att göra mål. Alltså resten är han kaff på. Han skulle ju,
om AIK får träff och blir bra, så han alltså har ju 20 mål i sig. Sen om han gör det, det är en helt annan. Nej, men jag tror han gör 15 i år. Jag ska precis säga att jag tror han är 14. Ja. Frågan är, gör han mer mål än Josef Rabi? Nej, 100%. Ja. Det tror jag inte ändå. Ska vi ha något slags bett? Alltså vi kan väl bara säga här, men, ni, alltså, ni två får ju, ni sätter ju halvtid. Jag går inte in här och pillar, så jag vill inte röra det här bettet. Är det att vi går väl i sommar? Eller? Ja, just det, men det är klart, om någon av gubbarna går så blir det ju... Är det kanindräkter du vill ha här nu, Janne? Nej, men i och för sig, jag vet inte, det här är jättedåligt bett, för att jag menar AIK, vi klarade oss precis ifrån kval förra året. Alltså, är du lite sugen, har du någon... Ni kan fundera på det. Jag kan cash. Kan väl jobba det var ju väldigt tråkigt. Det ska ju vara kul för de här. Det är ju det som är poängen. När du swisha rödingen till mig här i sändning och sitta för att alltså, en röding för mig, jag är över 30. Jag jobbar du typ för röding för dig lite mer alltså. Svider den alltså. 5 lax. Oj. Skickar du 5 lax nu? Han är smart. Han bara du stilax. Nej, det här tycker jag, det här är ett rimligt bett, helt ärligt. Det här ska vi klura på. Kanske, vi behöver inte komma på det på studsar. Nej, det här kan vi hitta. Men jag tycker det ska vara någonting som de får njuta lite av i sådana fall. Nej, det är lite poäng. Ni får svara där hemma. De kan välja. Och jag tänker inte springa i någonting Jallar kör kanindräkten, tycker jag. Jag vill att tittarna där hemma ska bestämma för oss. Vad säger ni? Vem gör flest mål? Pittas eller Erabi? Skriv i kommentarsfältet. Eller Noel Milleskog. Och så får vi höra vem potentiellt så kommer Pittas göra dubbelt så många mål som Erabi. Erabi gör 7, Pittas gör 14. Ja, det är om Erabi drar i sommar. Ja. Du gör ju Pittas annars 14 gånger mer än vad Mosa kommer göra. Vadå? Då gör ju han 14 gånger mer än vad Mosa kommer göra. Om man gör 14 mål. Mosa spelar i FC Stockholm i april. Det är min, alltså jag är där alltså. Jag är där. Det är min... Jag tror han gör 10 i år. Ja, vi hoppas. Han såg ju skitbra ut. Såg skitbra ut mot Västerås. Bara de som såg jag i Västerås. Så ställde han sömnpillet. Alltså det är fy fan. Hur många gjorde han mot BP? Mot BP? Hur många rätt beslut tog han? Det är väl den största frågan. Eller hur många... Ja, men det tar vi i nästa avsnitt när vi ska prata väldigt mycket och länge om BP:s slakt av Djurgården 3-0. Det ska vi inte alls. Det finns och sen kan vi prata ännu längre om AIK:s slakt av samma BP. Ja, men vi går till... Oj, vad stolt han är över att ha spelat försäsongsmatch. Ja. Nu tycker jag vi slutar prata om BP och så går vi vidare. Ja, exakt. Låt oss gå vidare. Ja. Pitten 7a. Pitten är 7a. Ja, men det tycker jag också är rimligt. Han gjorde 12 matcher och var bra då. Exakt, för jag tänkte att han gjorde bara 12 matcher. Det är därför jag inte har honom högre till Tycker jag dock på riktigt att Rabbi ska vara över. Jag hade Rabbi precis över Pitten i min ordinarie lista. Alltså innan han... Det är ju det sjukaste jag har. Jag ser Pitten och Rabbi som... Vad har du baserat din lista på? Ja, jag undrar det också. Så du gör ju om dina kriterier varje gång. Ja, men han vinklar ju för att han ska kunna ha sina bajer så högt som möjligt. Har jag en anledning att ta in Rabbi så tar jag den. Nej, men vad var du... Men så här, okej, min lista är väl för det mesta... Hur de har varit den senaste tiden. Ja. Men det är klart att det spelar roll hur bra de är just nu också. Jag vet, men om det är... Rabbi inte spelat tiden, alls den här säsongen hade han gjort med. Men, så här. Mm. Om det är baserat på så som du har gjort dina listor så går det ju inte så här. Du kan säga att jag gör det. Jag fattar att du gör det. För att du är bajare. Alltså alla man tar upp någon av sina spelare. Han hade Danielsson som etta. Jalla hade Milosevic på sin lista. Ska du jämföra att ha Danielsson etta med... att man ger bias till sin spelare. Rasmus Schüller då, tvåa. Ja, den är väl mer rimlig. Rasmus Schüller tvåa som mittfältare i Allsvenskan. Men baserat på förra året så går det ju inte att säga. Alltså, Pittas gör 9 mål på 12 matcher i ett AIK. Men i ett AIK som är skräp. Ja, absolut. Absolut. Men ja, okej, absolut. Det går lite emot min lista kanske. Men... jag tycker att Erabi i stunden är en bättre fotbollsspelare. Ja, sen absolut, det går lite mot minister. Plats nummer 6. Alltså, det är helt absurt. Man kan inte säga så. Nu är det bannat. Ordet är bannat. Vi får inte nämna hans namn igen. Nej, det tycker jag är jättebra. Jag har en stor låsning på Erabi. Plats nummer 6. Han är med på allas lista förutom en. Vad fan är det? Och han... är också ganska högt upp på alla listor. Han är högst upp på Johans lista.
där han är på plats nummer 4. Jaha, jag tror det. Okej. Jag tänkte det är en etta som kommer. Han är högt upp på... Du borde ju ha honom högt upp, kan jag tänka. Nej, men här... Nej, det är inte Jalle som inte har honom. Det är du som inte har honom. Alf. Åh, läskigt. Vänta. Han har dubbelpsykosat på den här spelaren. Är det nu du har dubbelpsykosat? Är det nu jag har glömt någon? Nu har du inte. Du har ju inte glömt någon. Nej. Eller han har ju tekniskt sett inte glömt honom. Han har ju redan haft med honom. Han hade med honom på förra listan. Så exakt. Det det ja, det kommer, nu kommer väcka. Ja, alltså, du är, ju, och, alltså, du är så jävla bränd. Men, han är 8 på Jalles lista. Han är 5 för mig och Mio. Han är 4. För mig. Men jag vill höra varför. Ja. Varför väcker jag inte med? Ja. Nej, men jag hade ju med honom förra veckan. Bara därför. Nej, men så här, jag kände lite ändå att ta med honom en gång till skulle vara lite. Jag tog med honom förra veckan, så varför han skulle vara med då? Jag kände jag behöver inte ta honom en gång till. Men absolut. Det kanske är pinsamt, jag vet inte. Men alltså, då håller jag ändå kvar vid vad jag gjorde. Jag satte honom som mittfältare. Ja. Är det inte mer pinsamt att sätta honom som både anfallare och mittfältare? Jag står ändå någonstans för vad jag gjorde här. Ja, faktiskt. Det är mest det handlar om. 100%. Ja. Vad, jag köper ingenting. Men hade jag suttit här? Alltså, jag köper ingenting. Hade du tagit han igen nu, då hade du varit dubbel retard. Nu är jag kvadruppel retard. Nu går jag och hämtar vatten. Nej, men så här, hade jag tagit med honom igen nu, tror ni inte att den här herren här till vänster hade börjat garva ihjäl sig åt mig? Nej, så jag var inte med förra veckan. Där ute. Nej, alltså, du måste släppa Jalle. Skit i vad Jalle tycker. Men Jalle, det är ju skitkul. Det är roligare. Nej, men att Jalle... ärligt, ja. Jag kan så här, om vi ska prata lite ärligt om Vecchia, så... jag hade starka funderingar på att bara kasta ut han från min lista. Av den enkla anledningen att han har varit jättebra i Allsvenskan, både i BP och Malmö. Men han är som, vad ska vi ta som exempel? Alltså det finns flera. Han kommer inte till startlinjen och är kontinuerlig. Ja. Det har ju varit under hela hans... Han är ju en glaslirare, han är Albin Ekdahl typ så. Men det är väl för att han spelar i Malmö ändå. Alltså det är klart att han har spelat samma. Han spelar 3 matcher BP skadad, 2 spelare. Det är Sirius som har bäst. Sirius, ja. Men där var han också glaslirare. Ja, men alltså helt... Nu kollade jag upp det, jag var nyfiken. Han gjorde ändå 17 starter, 8 plus 3. Så han har kommit till spel mer än vad man tänker att han har gjort. Han var svinbra när han spelar. Fy fan vad bra han var. Ja, men det här, jo. Jag tror typ jag hade haft honom 2 om han spelade 30. Alltså så bra tycker jag att han är. Helt ärligt, han spelade. Han är fruktansvärt fan vad bra han är. Jag tycker. Men vad hamnar han? 5? Han hamnar 6. Det är för lågt alltså. Det tycker jag är för lågt. Femma kanske. Jag har han som 8, men det är baserat på det. Men hade han haft honom som 8 så hade han hamnat. Hade jag flyttat min... Så hade han hamnat 4. Han är inte med på en lista och kommer ändå 6. Men det är rimligt. Då är det faktiskt med den. Hade jag haft Vecchia på samma plats. Jag hade han 6 förra veckan. Hade haft honom 6 den här veckan. Då hade han också varit. Ja, men typ 4. Ja, men det är väl rimligt. Okej, också en rimlig placering. Okej, jag köper fan dina argument här. Tack. Ja, alltså du vet, man får vara consistency. Om det är något jag gillar, det är att man är konsekvent. Har man gjort felet, då får man bara stå för det. Exakt, man kan inte sitta här och vika ner sig. Nej, men då hade det varit som att du försökte glömma din... Jag accepterar rätt igenom. Sista spelaren som inte alla har med är på plats nummer 5. Ja, jag sa ju att jag blev chockad över Mios lista. Det är nog den sämsta listan Mio har skickat in. Han brukar vara... Sa inte vi att han var Allsvenskans facit förra veckan? Jo, förra veckan sa vi det. Så att antingen är han fortfarande facit och vi har inte fattat någonting. Eller så en spelare som är... Eller så trollar han bara. Ja, det är det. 4 på Jalles lista. Ja, och han trollar. Han är 7 på din lista. Han är på... din lista så är han 4 och han är 7 på min lista. Så att han har 2 sjunde platser, 2 fjärde platser, men ingen plats alls i Nyhusbygge är Jeppe Ockels. Ja, vad har han Jeppe Ockels? Ingenstans. Han har ingen Jeppe Ockels. Men det är mer, han driver ju. han driver Jeppe Ockels är inte med. Nej, han är inte med. Nej. Man är du i pipeline nu. Ta det lugnt. Ta det lugnt med dina ord här. Jag blir helt, nej men jag ska... Det är en blunder att inte ha med Jeppe Ockels. Verkligen. Men sen tycker jag, vad hade folk? 4? 4, alltså jag har 7, vi 2, 7. Ja, för jag tycker ju att han är lite överhypad. Delvis för, han är ju skitduktig. Absolut.
Men sen är det så att Elfsborg har alltid produktiva yttrar för att de spelar en fotboll som är väldigt ytterfokuserat. De har alltid haft, deras yttrar har gjort fler mål än deras forwards, just för att de spelar mycket så. Och Jeppe Ockels, han är alltid, det är bara att titta på de senaste matcherna, han blir utbytt i minut 55. När det kommer till de stora matcherna, då försvinner han. Och så gör han mycket, gör en hattrick någon match mot Norrbotten. Men även om Elfsborg spelar så betyder det inte att Jeppe Ockels blir en sämre fotbollsspelare. Nej, nej, men han spelar ju ett mer fungerande offensivt lag än vad Gustav Engvall gör. Eller vad en Simon Skrabb gör. Det köper jag. Så därför är det mer kredit för dem att göra mycket poäng än vad det är för Jeppe Ockels. Sen är han duktig, men alltså så bra är inte Jeppe Ockels. Nej, men poängen ska också göras. Och han gör det. Ja, 100%. Så att han ska vara med på listan. Gör han inte typ mest poäng i Elfsborg? Det är säkert. Han gör flest lag, han gör flest mål i ett lag som kommer två i Allsvenskan. Då tycker jag ändå att man kan vara med. Ja, klart, men alla är ju rörda över som att han ska vara med. 11 plus 5, Jonas. Men alltså i en topp 5, då är det någon som 7. Ja, alltså det är inte orimligt. Jag hade ju plats 5, 6, 7, 8. Det var Engvall, Pittas, Skrabb och Ockel. Så där var ju att jag skiftade alltså, emellan hela tiden. Men det är fan, vet ni, helt ärligt, jag känner att det är rimliga placeringar. Ja, det är lite för bra. Det blir lite... Och för mig, exakt, det blir inte mycket diskussion. Men för mig också, sen, alltså, jag kommer säga det varje gång. Det är säkert någon dansk här som tittar och tycker, men du vet, du är dansk, tar ner betyget lite. Helt ärligt. Jag vill inte ha låsning på danska. Ta lite research på vart jag är ifrån innan du börjar säga skit om Danmark. Ja, jag är från född i Skåne. Så att men är inte det bästa med att jag för Ockels inte med på min lista är att John Guidetti har den platsen istället. Ja, men och båda de två med fucking Big Dick Frikadona. Det är också ett sinnessjukt. Det är det sämsta namnet i tiden. Så är det ju bara. Av alla de vi har nämnt. John Guidetti är exkluderad. Men han är inte med på topp 10. Så det är väl... Ja, men det är... Jag tycker fortfarande... Men nu är det spännande. Alltså, då har vi ju tre stycken. Alltså, om vi räknar här nu. Vad var han femma? Han var femma. Oj, det här är också ett namn som inte är med på någon lista. Det var väldigt läskigt när du säger sådär, för då vet man ju inte riktigt. Nej, men jag tänkte man... att alla, alltså han är fyra utan att vara med på någon lista. Så vem är det som har tappat det här då? Vänta, vadå? Han är inte med på en. Det är en person som inte har med en och han är fyra. Är det eller är han med på ingen lista? Ja, och han har fyra, för det hade varit orimligt. Det är du som inte har med honom. Känns matematiskt orimligt. Ja. Du har inte med den här spelaren, han är fyra på vår lista. Oj, vem fan har jag glömt nu? Ajajaj, alltså, välkommen till klubben. Vem har jag glömt nu? Det här känns märkligt. Ja, vänta nu. Han är... Det här, nu kan det vara jag som har dyngpsykosat. Det är, alltså jag njuter av att det är någon mer som gör sådana här blunders. Han är trea på... Ja, nu vet du vem det är. Det är också man kan inte placera han så högt. Nej, men han är trea på Joakims lista. Han är tvåa. Kommer inte ihåg han är tvåa på Mios lista. Ja, men då är det ju någon lallare. Det är han är tvåa på Mios lista. Han är tia på min. Han är tia på Jalles lista. Vem är det? Och han är... Han är... Kristoffer Totti. Nej, men för nej. Och han är fyra på min lista. Nej. Jaha. Vadå nej? Men jag säger nej. Nej, men jo, men det är klart att han ska vara med. Han är alldeles för högt upp. Ja, alltså alldeles för högt. Vilken plats fick han? Han fick fyra för att Jalle har han som tia. Men är det för högt upp verkligen? Men Totti alltså, Nyman, okej, nu ska jag förklara exakt varför han inte har att göra nästan på den här listan överhuvudtaget. En forward som spelar nummer 5. Två platser minus. Direkt. Det håller väl alla med. Det där ljudet är inget kul att lyssna på. Nej, det... Nu har du många tonåringar som har pajat öronen där. Man kan inte spela som anfallare med nummer 5. Det är minus två placeringar. Han är skadad minst 50% av tiden. Minus två placeringar. Han är så jävla snygg plus två placeringar. Och han gör ju typ 5 mål per säsong. När gjorde han över 10 senast? Han var skytteliga 2020. Okej. Var det 2020? Okej. Men annars, alla andra säsonger. Vad gör han så här? 6-7 mål per säsong? Typ så, ja. 8 plus 3 ett Norrköping som inte är superbra. Han ska inte vara topp 4. Det här är skandal. Men det känns typ så här. Han gör ju alltid mål mot AIK också. Alltså typ 6 mål per säsong. Det är mot AIK. Det är därför du hatar han så mycket och då sjunker han på din lista. Nej. Han har ingenting sådär högt upp att göra. Det här, jag har köpt hela listan. Här har ni gått så snabbt. Ja, det har gått locko. Jag kan väl säga att det är inte orimligt att ha med en på listan som du har någon 10. Absolut, kan väl någonstans köpa. Men vart har en 4 på listan? Han är över Jeppe Ockels och Vecchia. Vad fan är det? Men över Jeppe Ockels är ju bara Mios fel. Ja, lite. Ja, men hade Vecchia är hans fel. Ja, men, alltså, hade de placerat dem, hade de varit med någorlunda. Han får 24 poäng. Mm-hmm. Han är jättehjälpt av att för mig är han tvåa.
Han är 3 hos dig, han är 4 hos mig. Men hur har du, alltså, 3? Han är 3 hos mig. Ja, men 3? Alltså så här, vi har ju pratat lite om de här grejerna. Så det du sa med Danielsson, det jag sa med Besara förra gången. Allt, bara, det är på plan, men det är utanför plan. Att det höjer upp alltså honom. Alltså det här utanför plangrejen. Ja, det är tufft att ha med i beräng. Det kanske är tufft att ha med det. Men jag på riktigt, sådana lirare i dagens fotboll är underskattade. Nej, alltså, folk i allsvenskan, de lirar här en säsong, ett halvår. De sticker. Men vem är bättre än här? Alltså, hur? Är Simon Skrabb bättre än Totte Nyman? 100%. Nej! Men vänta nu. Kalmate. Nej. Men det är ju så här. Nu kommer vi in på det här igen. Ja. Att Simon Skrabb spelar i... Ja, i och för sig, nu spelar jag i Tottenham, men det är dysfunktionellt. Han spelade väl i... spelade inte Skrabb med Nyman? I Norrköping. Kanske. Eller om de typ gick... När så Nyman det var väl Nyman som bänkade honom? Och sen skickades Skrabb. För att Nyman kom tillbaka. Ja, men Skrabb gick till Brescia. Sen var han ju misslyckad. Här är ni snett på det. Lyssna, alltså man måste ju titta på, om man bara tittar på att en anfallare ska göra mål, och vilket är en jättestor uppgift. Bara att han har femman gör att han inte kan hamna ens topp 7. Det är ett bra argument. Det är det bästa argumentet. Det är typ enda mot honom. Totte Nyman är lite vad Goitom var för Gnaget. Vad fan pratar du alltså, om nu? Du vet, han är bra i spelet, han är med, han kämpar. Alltså, sen, alltså de är olika spel. Det Goitom vann med sitt huvud. Ja. Alltså Goitom var ju en bättre fotbollsspelare. Nyman är ett kötthuvud. Ja, han krigar, han jobbar. Ta bort Nyman ur Norrköping, de åker ner. Ja, men jag köper vad du säger, men samtidigt jag tror att Norrköping är så låsta att det är stadens son. Jag tror att de hade kunnat hitta en bättre anfallare. Nej, men det är det här som är lite... Det är det när jag nämner det utanför planen och ni skrattar lite. Det är ju även det här lojalitetsgrejen. En sån grej går upp på min lista. Ja, men han är ju Norrköping. Han spelar i Norrköping för att ingen annan vill ha honom. För att han är skadad hela tiden. Det är därför han spelar i Norrköping. Ja. Kanske. För att han är stadens son. Lojalitet i dagens allsvenska är så underskattat. Men jag tycker inte att det påverkar att han ska vara med på listan. Eller? Sen kan jag köpa att jag kanske... Oavsett vilka argument, han ska inte vara 4 på den här listan. Nej, jag kanske borde ha haft med honom. Det kan jag köpa att jag borde ha haft med honom som max 7. Alltså max 7. Och det är kanske där han hade hamnat utan lojalitetsgrejen. Ja, men... Om han går upp till 2 eller 3 för lojalitet. Jag tycker han är en bra fotbollsspelare. Vi är alla inte överens. Han har 24 poäng. Sen är det 3 spelare som följer nu. Där vi alla är överens. Ja, okay. Vi går alltså från 24 poäng till 41 poäng. Alla måste ha haft de här 1, 2, 3. Extremt högt upp. Ja, just. Vi har alla de här extremt högt upp. Men frågan är om Kosia är i 2 eller 3. Exakt. Så. Vi har på plats nummer 3. En spelare som ligger 2 på Johans lista. Han är på plats nummer 3. Så han är också 3 på våran lista. Men också plats nummer 3 på Jalles lista. Jätteglad han att han inte är 1 på Jockes lista. Oj då. Han är... Oj då, det finns väl mer att säga oj då än det. Han är 5 på Mios lista. Okej, men kan vi bara skita i hans lista? Alltså, Mio nästan blir bannad. Ja, det där är helt jävla otroligt. Du får göra en topp 10 med och utan din och klippa in. Han är 3 på min lista. Han slutar 3 för oss totalt på 41 poäng. Han är 2 poäng bakom 2:an och 4 poäng bakom 1:an. Han heter Isak Kiese Thelin. Ja, men visst hade du tagit 4? Ja. Okej. Alltså hade du haft Totte över, då hade vet du, jag gillar verkligen att han hamnade 3. Det störte mig jättemycket om han hade hamnat före de andra, 1 och 2 här. För att, så här, han gjorde jättemycket mål i början på säsongen. Men, samtidigt, alltså han hamnade så här högt upp för han gör mål. Mm. Men, sätt mig 30 av 30 så gör jag 5 i Malmö. Helt ärligt talat. Alltså jag tror alla vi här skulle göra 5. Ja, kanske. Alltså, men framförallt är det som att han är på straffar också. Alltså, fasta. Ja. Alltså, man kanske faktiskt blir lite lurad av det där att det är ganska lätt att spela 9 i Malmö.
Ja, för ett, jag kan säga, det man inte får glömma bort. Det som gör, för mig, helt ärligt, egentligen så vill jag ha vecka 4, men jag kunde bara inte ha 4 Malmö. Det gick, det var, för mig, jag ska inte ha 4 Malmö-spelare efter varandra. Men det stora, alltså, för mig, det som stör mig lite med Kiese Thelin, jag har varit en jättestor Kiese Thelin-fan. När vi spelade U21 EM och det var Gudetti, Kiese Thelin, så tyckte jag Kiese Thelin var bättre än Gudetti. Han var jävligt bra. Alltså, för Kiese Thelin har vissa egenskaper i target-spelet. Alltså den här, att ta emot, om han får spela med en annan anfallare, där han får vara den som ska gå upp och vinna nickduellen, han ska vara den som ska suga ner bollen, fantastiskt. När Malmö ska försöka spela honom som den som ska, går han väl inte riktigt i djupled, men typ såhär, han ska göra allting. Där ser man ju fotbollsspelaren Kiese Thelin lämnar ju mycket att önska. Han är inte superteknisk, han är ganska trubbig med bollen. Men det enda laget han gör över 10 mål i Allsvenskan 2023 Malmö. Jag tror han gör, jag inte har sett honom i Djurgården, så gör han 3. Jag är helt ärligt, jag tror det på riktigt alltså. Ja, men det är ingen gör mål i Djurgården. Det är lite så. Nej, men det är därför jag gillar, om vi tar de andra två spelarna som är 1 och 2, sätt dem i vilket annat lag som helst i Allsvenskan och de skulle göra sina grejer, de skulle sticka ut, göra poängmål, alltså så. De kan klara sig själva så att säga som spelare. Kiese Thelin är beroende av folk runt omkring honom. Sen tycker jag att han ska vara där uppe i och med att han vinner skytteligan förra året. Men därför är jag jätteglad att han hamnar 3 och inte 2. Jag kan också säga att jag har ju honom 2. Och det är just egentligen därför. För att han är en sån spelare som kan vara dålig i 7 matcher och ändå göra 5 mål på de matcherna. Han gör mål även när han inte är dålig. Ja, jag vet, men är det så då? För om man, vad gjorde han? Han gjorde 11 mål. 15 typ. I år. 14, ja, men vad gjorde han? 11 mål första halv. Och sen gör han 4 mål. Ja, det är skit. Men han hade också en period. Han gjorde ett mål på typ 10 matcher. Han var rövdålig. Ja, men det är det. Om man tittar sista halvan. För jag tänker nu att det här är mjölkpaketet som har varit lite för länge i kylskåpet. Ja, men jag kan köpa det. Alltså det kan vara, och det är därför för mig. Alltså han är skytteliga vinnare och han är topp 3 på vår lista. Men jag tror att Malmö är ute på marknaden och jagar en ersättare. Ja, det är de ju. De är, vad heter han? Norska killen i Bodeglimt. Erik Botheim. Är nästan klar på lån från Salernitana. Ja, nej, men jag gillar 3 skarpt. Ja. Det är väl Hålands fråga. Vi är lite för överens i avsnittet, tycker ni? Ja, jag tycker det. Eller ja, nej, vi har haft ett par... Ja, alltså, vi har haft lite blanders. Men jag tyckte du såg också den här. Det visar att de som feedbackade att vi inte var helt kalibrerade. Vi kanske börjar närma oss någonstans nu när vi rundar av de här topp 10-listorna. Ni ska också där hemma, kan tilläggas, lägga era topp 10-listor. Säg till oss var ni tycker att olika spelare ska placeras. Vi har nummer 2 på listan. Som läggs på 3:e plats hos Johan. Han är 2:a hos Jalle. Han är 1:a hos både mig och Mio. Och han är på 6:e plats hos Jocke. Hade det inte varit för att hade Jocke haft honom topp 3, så hade han vänta. Vunnit. Nu får du, men nu får du, vet inte ens jag själv var det som... Tvåan på vår lista är Taha Ali. Hur fan har du honom som sexa? Kan du ta fram din lista och så säger du högt vilka du har före Taha Ali? Nej, vi fick inte nämna namn. Skitsamma. Alltså, han flög ner lite ju med Ravi dock, blev det ju. Han låg, vad fan, då måste han lägga ett 5:a precis innan det. Okay, vänta, men jag, Mio lär väl klippa in våra listor där, eller? Han har... Ja, så jag tycker han har Erabi. Han har... Total har han gjort om han har... Han har Erabi över Taha Ali. Ja, men det var ju för jävla med Jalle. Ja, men det spelar ingen roll. Bara på papper. Det här, på papper. Vi håller på. Det är folk på papper har han Erabi över Taha Ali. Skit i Jalle. Jag tror att... Det är också skälen i den här kanalen att jag bara... flyttar in i folks huvud. Jag tror folk där gillar att man jävlas med Jalle. Alltså jag kan säga, lobotomerar du? Det går inte. Alltså om du lobotomerar honom så är han fortfarande bättre. Jag är här för känslorna. Ja, men känslorna, är bra. Taha Ali med ett ben är bättre än Erabi. Ja. Nej, alltså Taha Ali är, om man tittar till, så här, man kan göra listan på 2 sätt. Om man tittar till den som var bäst förra året, årets spelare, Sebastian Anasi. Spelade mer, kanske mer konsekvent
och så vidare och så vidare. Om man tittar bästa fotbollsspelare, så här, vem har bäst egenskaper för att lyckas någon annanstans? Då, ja, då är Taha Ali. Ja, för jag det tror jag alla är överens om. Men sen tycker jag att han, det är för lite slutprodukt på Taha Ali för att jag ska kunna sätta honom över Nanasi. Så det är väl så som jag kan säga det. Ja, och det går alltså att lägga dem etta, tvåa, trea. De här tre från Malmö, helt ärligt, du kan placera dem beroende på vad du tittar på. Ja. Så kan du placera dem på olika ställen. 100%. För mig är det så här. Om men jag det går på... inte att placera Kestelin etta. Det tycker inte jag. Jag tycker inte det är seriöst att placera Taha Ali sexa, är tjänstefel. Ja, men det är det dumma. Alltså, du aldrig förvånad. Det är liksom, det är helt otroligt. Man tror liksom det att det är så härligt. Det är liksom en lök av dumhet. Giving, eller exakt. Ja. Ja, men det var tråkigt att det var om ingen gjorde det då. Ja, nej, alltså, vad tråkigt det hade varit om vi hade suttit här och varit helt överens. Han kommer med sanningar idag. Ja, han har gjort, han har för många bra comebacks här. Vecka förklarar han bort bra. Han har lagt 3,5 minut på sin lista och 3,5 timme på sina försvarstal. Exakt, det är det som är framgången för honom. Taha Ali, två på vår lista, är väl en sån spelare. Alltså, jag tycker också det är intressant, så typ när han fick vara med i landslaget, januariturnén är vad den är. Men man ser ju att det är så här, shit. Alltså, det han gör funkar ju överallt. Jag tror att du kan sätta Taha Ali i Serie A och han kommer snurra upp folk. Ja. Det kommer fortfarande vara ett problem med slutprodukt. Men okay, han kommer snurra upp folk. För den här tekniken som han har och det bollbegåvningen som finns är ju på en väldigt, väldigt men helt, europeisk men helt mål. Ärligt. Alltså, jag har breaking här nu från Häckens träning idag. Blev attackerad av vildsvin på sin träning. Det var så fan. De är stora. Alltså, de kan vara riktigt stora vildsvin. Alltså. Vild från deras träning är ett vildsvin inne på mitt plan. Ska inte vildsvin väga typ 100 kilo? Alltså, de är stora. Det är riktiga jävla köttare. Alltså, det är som en pumba som har tagit steroider typ. Alltså, ja, de är kralliga. De är kralliga. Men jag, det enda stället jag tänkt att de kommer plötsligt. Jag hade bara gissat. Nu vet jag inte om det finns några runt Kaknäs. Men jag tänker alltid när jag åker förbi Kaknäs. Här är du djur och... Säkert alltså. Men ska vi säga det också? Vänta, du var på väg att säga något. Ja, precis. Jag har en allvarlig fråga till dig. Vem tror du är en bättre fotbollsspelare av Taha Ali och Alexis Selemakers? Vem? Ja, det går över ditt huvud tyvärr. Du vet inte vem det är. Alexis Selemakers spelade i Milan. Ja, exakt. Belgare. Spelade i Milan, spelar i Bologna nu va? Ja, exakt. Är det Bologna eller Genoa? Samma som Jesper Karlsson. Han bänkte Jesper Karlsson. Dör av uttråkning nu. Så ta den frågan i någon annan. Ja, men jag vill bara rakt svar. Ja, men alltså, jag tror att Ali är där. Alltså. Jag också. Men jag i också. Alla fall, alltså, helt ärligt. Både, alltså, Nanasi, Kiese Thelin och Taha Ali går in i alla allsvenska lag. Alltså den trion. Ja. Det är, ja. Så det är ju liksom att de... Du behöver be om ursäkt till honom. När han hade tagit första platsen som årets allfallare här. Eller 2024. Oj, den spelade vi tror mest på. Ja, absolut. Men... Ja, bortsett från det då. Så är ju de här tre dominanter. Ja. Men man kan gnälla på att Taha Ali är tvåa på listan. Men tvåa är ju inte fy skam. Och det är inte heller fy skam att vara bakom han som är etta på våran lista. Det är ingen gissning. Han är etta på... Han har väl vunnit alla priser också efter förra säsongen. Ja. Han är etta på din lista. Nej, han är etta på era listor. Tvåa på min. Ja, han är etta på era listor. Ja, just det. Så han är etta för Johan, han är etta för Jalle. Han är tvåa för mig och Jocke. Men han är fyra. Okay, för men Mio för i helvete. Mio har Totte Nyman och John Guidetti. Ovanför. Men vad är det han gör? Alltså, vi sitter här och berömmer honom för att vara allsvenskans facit. Men han gillar men vi får ju bara acceptera att han leker big man när han inte är här. För att han vet att han kommer inte kunna behöva. Han behöver inte svara på kritiken. Så det här tycker han in vad fan han vill. Och sen så är det bara klart. Han ska få precis det han ville. Det finns en nystartad podcast som kommer ta allsvenskan med ett storm. Den heter Tänk om. Och Mio vill att vi ska prata om den. Så vi kan väl hypa upp den. Är tänk det därför han skriver den här listan? Han har startat en podcast tillsammans med Johan. Med en viss person som sitter här. Hur har jag missat detta? Ja, det är en jättebra fråga. Jag trodde Mio skulle liksom bara krita till alla och bara, men nu är det dags. Liksom. Men nej, det har inte kommit upp på tal. Ja, men vad trevligt. Ja, vi har släppt ett avsnitt förra tisdag. Förra onsdagen. Vi har ju inte sagt något, så det är inte så konstigt. Okej, trevligt. YouTube och Spotify.
Ja. Mm. Det är bra, så vi får inbördeskrig här. Vi får kriga mot oss själva. Amen. Men det är precis. Okej, okay, coolt. Alltså, men då har vi tre poddar. Då ser vi Jocke som ska starta en podd nu. Ja, kommer, exakt. Det kommer. Så vi har Äkta Fans podcast. Gå in och prenumerera på det. Tänk om. Det kommer finnas en länk till den i beskrivningen. Ja, då, berätta allt. Gå in, Tänk om Allsvenskan. Det var väl ett segment som Mio kom med. Han har varit 20. Jag har varit 20 på att starta podd länge. Och så tänkte för mig själv och sådär. Men jag har inte hittat en USP liksom. Jag har bara tänkt såhär, ja men vi startar den på att snacka fotboll. Men det är för många som gör det. Så jag har inte gjort det bara. Men nu kom läget då med Mio. Ja, men han kom upp med idén att tänk om Allsvenskan. Att bara surra, ta ett teoretiskt scenario. Kan vara någonting som något som redan har hänt, om något annat hände än det som hände, vad hade hänt alltså då? Alltså sliding doors moments egentligen i allsvenskan. Lite typ. Eller på något eller någonting som tänk aldrig kommer hända. Tänk om Osa Gurbalny kunde spela fotboll. Ja, vad hade tänk, hänt? Tänk om man får spela med rätt sko på rätt fot. Ja. Vad hade första hänt avsnittet intressant tänk om vad var det Lukas Bergvall? Tänk om Lukas Bergvall och då är det ett, då pratar vi igenom tre scenarion, att antingen att han stannar i Djurgården, att han går till Barcelona eller att han går till en mellanklubb typ Frankfurt, PSV. Och diskuterar utifrån alla scenarion vilket som är bäst, vilket som är sämst. Spännande. Okay. Nästa avsnitt cool. Som släpps nu på onsdag. Kanske inte ska säga vad det är för men någonting vi diskuterar. Ska jag brasklappa det lite? De som är här inne. Men är jo, men jag tycker att du ska säga. Det är släppt när vi ja. Det är sant, det är sant. Det är ett avsnitt om tänk om allsvenskan endast till att svenska fotbollsspelare. För att SvFF ville utbilda svenska landslaget lite mer. Så att man fick bara ha svenska spelare. Det där, den där är spännande. Så att det är vårt nästa avsnitt. Jävla kul! Ja, nej, men det var faktiskt ett... Du vet, vet vad det här betyder? Det får du gärna förklara. Att första gästavsnittet blir med Moa. Ja, men vi kommer till det. Vi kommer till det. Vi har idéer. Det finns, det finns ja, idéer. Men det är bra. Faktiskt väldigt intressant koncept. Ja. Vet ni vad det också betyder? Att det börjar närma sig. För vi har supportkanalen Europa. Den här. Vi har Tänk om. Vi har Äkta Fans podcast. Det börjar närma sig att köpa en studio. Ja, det tycker jag. Att investera i. 100%. Jag och Mio hade problem första inspelningsdagen kan jag säga. Ja, det, nej, men det är sant. Alltså, tänk, då skulle vi kunna ha alltså, den här uppsättningen. Så att man kan ha så att det alltid är bra mickar. Man skulle kunna ha fler kameror för att vi inte behöver flytta våra och kameror. Och ska vi dit och ni ska få ännu mer guldcontent, då måste folk gå in och prenumerera, kommentera, gilla. Ja, ja verkligen. Det blir bra för alla. Så bra för alla. Är det. Men Mio hade honom som fyra med Sebastian Annas idag. Tog det. Väl så här. För 2 år sedan så kändes det som att Nanasi typ skulle vara Erdal Rakip. Ja, men jag tänker ju pyspunka på honom. Ja. Alltså den här spelaren som så här, vi vet att det finns potential. Vi vet att det är bra, men det kommer aldrig riktigt ta fart. Tror ni inte att det är lite tack vare Rydström? Att han, jo, men alltså att så här, han, Rydström... För han hade ju honom i Kalmar också. Ja, nej, men Rydström vågade. Det är klart att han vågade och så här, satsa på honom. Men det är också så här, du ska få chansen och du ska ta den. Ja. Och det är ingen som har tittat på Allsvenskan som kan säga att han inte tog den. För mig absolut så inte. Är det ju, jag tycker att det är fascinerande. För jag kan titta och tänka så här, du är inte den mest talangfull. Om vi tittar de tre vi har nämnt som yttrar. Jag hade en rap på väg så fick jag stoppa den här. Men om man tittar på de tre yttrar vi har nämnt, Vecchia, Taha Ali och Nanasi, så tycker jag han är minst talangfull. Av de tre, absolut. Det kan jag hålla med om. Av de tre så tycker jag han är minst talangfull. Men det finns ett jättestarkt argument för att han fick mest ut av sin fotboll. Ja. Trots att alla de var på plan. Ja, och jag tror den som, alltså kollar man på de tre, den på internationella scenen som hade kunnat explodera mest är Taha Ali okonkret där. Ja. Och Vecchia, om inte hade han haft sina skador, för han var ju skitlovande när han var ung också. Han har haft skador hela sin karriär. Det är också en sån spelare som hade kunnat blomma utomlands om han inte hade haft det. Nanasi kanske når Eredivisie på sin absoluta höjd. Ja, exakt. Och det känns också som, helt ärligt, han känns som en sån... Nanasi kommer bli ny, vet han, Sam Larsson. Ja, men det är en klockren jämförelse. För Sam Larsson kommer hade också mer... Kommer kunna vara så här skitbra i Feyenoord eller Heerenveen i några säsonger. Men kommer aldrig någon topp 5-liga. Eller Simon Tibbling. Också en bra... Han har aldrig varit bra. Nej, jag skojar. Simon Tibbling. Du trodde mycket på Tibbling i U21. Då tänkte jag ändå så här. Men alla trodde väl på alla i det här U21-laget. Nej, det var många spelare som jag inte trodde på. Abbe Khalili har alltid tyckt det dåligt. Alltså. Är lite dålig och dålig. Ja, så Khalili. Abbe Khalili var en sån där men som nu, jag tyckte. Men nu, vi spårar här. Nanasi, välförtjänt etta. Jag tror vi alla är överens om att det är rätt. Men kan ändå acceptera att han är där.
Det är 3 Malmö-spelare som är högst upp. Vi har 4 Malmö-spelare på en lista på 10 pers. Visar väl lite vilken position de har i allsvenskan. Ja, ja. Och vad mycket pengar kan göra. Sen betyder det inte att man vinner ligan automatiskt. Det fick vi ju se. Nu vann de ju den, men det fick vi ju se att det var väldigt... Det satt ju väldigt långt inne och krävdes att Elfsborg skulle... Choka. Choke. Det är precis vad det är. Ja, men det är vår lista i alla fall. Jag tänker att jag drar igenom den lite snabbt. Ja. Vi har Sebastian Anasi, allsvenskans bästa anfallare. Ja, det ska jag göra för att jag vill ha den till TikTok också. Så allsvenskans bästa anfallare enligt supporterkanalen på plats nummer 10, Simon Skrapp. På plats 9, Josef Erabi. 8, Gustav Engvall. 7, Ioannis Pittas. 6, Stefano Vecchia. 5, Jeppe Ockels. 4, Totte Nyman. 3, Isak Kiese Thelin. 2, Taha Ali. Och 1, Sebastian Anasi. Efter att ha gjort den här listan måste jag ändå säga att jag tror att det här är våran bästa lista. Vi är nog mest överens här. Ja, om vi kastar bort Mio, ännu bättre. Ja, och kanske med det då att det kommer vara det tråkigaste avsnittet. Men det får ni avgöra. Är det roligare när vi är överens eller är det roligare när vi tjafsar hela tiden? Det får ni avgöra i kommentarsfältet. Tack så mycket för att ni tittar. Glöm inte prenumerera på kanalen och vi syns i kommande avsnitt. Ciao! Ha det.